Tjingeling! Välkommen till den här serien Vägen till Valencia. Tanken är att ni ska få hänga på i träningen inför Valencia som går 3 december. Då är det måndag 25 september. 10 veckor kvar. Det är väl nu som jag har tänkt att gå in i en lite mer förberedande period. Tanken är att jag ska dela med mig av träningen. Så att det ska kunna bli intressant och roligt att hänga på i både med- och motgång nu i träningen inför. A few moments later. Måndag, typisk dubbellugn dag, 12 kilometer morgon och 12 kilometer eftermiddag. Just nu så är jag ute på eftermiddagslunken. Riktigt tunga ben idag så att det var kämpigt fast det ska vara väldigt lätt. The next day. Tjenare och välkomna till tisdag. Det är dubbeltröskeldag som står på agendan så att jag ska ut på 6 gånger 2 kilometer nu på förmiddagen. Klockan är strax 9 så jag ska värma upp i 20 minuter. Sen blir det lite hopp och lek med lite löpskolning och sen så blir det själva intervallpasset 6 gånger 2 kilometer och 10 minuters nedjobb. Och på eftermiddagen så är tanken att köra 10 eller 12 gånger 1 kilometer. Jobbigt. A little longer than a few minutes later. Här 15 minuters uppvärmningslunk i handlingarna inför eftermiddagströskeln. 12 gånger 1000 är klockan inställd på. Men är jag dum i huvudet och springer för snabbt? I'm not a smart man. Eller kroppen är för sliten så kan jag korta ner till 10. Tanken är att lägga dem på lite drygt 3 minuters fart. 3.02 till 3.04. Om inte kroppen känns extremt bra. Eller extremt dålig. Så där, färdig. Jag fick räcka med 10 stycken. Det gick lite snabbare än tänkt. Mellan 3.01 och 3.02 tror jag alla låg. Alla utom en när det hände. Ganska dramatisk grej. Springer en intervall dit och sen en intervall tillbaks. Så under 5:e intervallen så jag märkte att de var ute och slog dikerna när jag mötte han som slog där borta. Jag tänkte inte något mer på det. Vände mig om i vilan och började springa intervallen hitåt. Och då kom jag på att jag har ju lite grejer liggandes. Bland annat en telefon hängandes i ett flippbält och ett par Clifton som låg där som jag värmer upp och joggar ner i. Så den kilometern gick i 2.55 men jag trodde att det var ganska lugnt att jag skulle hinna i kappan och ta stopp på han och hinna flytta grejerna. Men när jag var några 100 meter härifrån så såg jag att nu är han vid grejerna. Hoppas han ser dem. Men det gjorde han inte. Eller så gjorde han det och sket i det. Och tänkte att de där kvarglömda grejerna får åka med i slottern. Så här har han varit och slagit. Bakom har han varit och slagit. Och här har han varit och slagit. Och här hängde min nya telefon i. Som tur var så klarade sig både Clifton och skor oskaddade. Så nu är det dags att jogga hem tillbaks. En överlevd dubbeltröskeldag är en lyckad dag. Fastän farterna inte är så jättehöga så är det jobbigt. För att det blir nästan 4 mil löpning på en sån här dag. Och tanken framöver är väl att det ska bli en bit över 4 mil så småningom. Men idag så räckte det gott och väl till det här kände jag. The next day. Eftermiddagslunk 2 gånger 10 kilometer idag. Man är redo för dubbeltröskel igen imorgon. The next day.
Torsdag och ny morgontröskel. 2 gånger 6 km, 20 minuters uppvärmning, 1 minut gåvila och 10 minuters nedjogg. Så totalt 1 timme och 13 minuter och 19,42 kilometer. Lite bättre känsla än i tisdags, men ändå ganska jobbigt. Speciellt nu när man inte har kört dubbeltröskel på ett tag med dubbla dagar. Så tar någon vecka innan man kommer in i det. Men det är bara ett tröskelpass kvar för den här veckan. Sen är de dubbeltrösklarna gjorda. A little longer than a few minutes later. Ute och värmer upp inför eftermiddagströskeln. 15 minuters uppvärmning. 3 gånger 5 kilometer och 1 kilometers joggvila och 10 minuters nedjogg. Flaggen hemma av byn så skulle det vara medvind ditåt. Nej, vet du, det var. Kändes det som mot. Så spännande att se nu tillbaks. Aldrig tvärstopp. Svar ja. Ja, medvind bort. Men jag måste ha blåst upp mer för nu storm snart. Ska fuska lite och försöka få mer medvind än motvind på sista. Ja, bland det jävligaste jag gjort på länge. Jag vet. Vad skönt att det där var klart. Nu ska jag jogga ner, sen är dagen klar. Det har varit jobbigare än vad tänkt. Jag trodde inte det blåste så mycket på byn, men flaggen hängde nästan rakt ner när jag startade. När jag kom tillbaks från byn efter en sväng upp till Baståsen på första och andra kilometern så insåg jag att det blåste som här innan. Knappt jag orkar. Jag styr fart på nedjogg. Det känns skit. The next day. Fredag, veckans lättaste dag. En enkel lunk. Försöka få lite återhämtning efter dubbeltrösklarna och inför helgen. The next day. Ja, vi kommer fram till Löjdaje. Vi ska iväg på pappas 60-årspresent på go-kart. Då fick jag också lov att gå upp okristligt tidigt för att hinna med morgonlunken. No pro hours. Så får vi se på eftermiddagen blir det antingen backintervaller eller 15 kilometers lunk. A little longer than a few minutes later. Vart en pallplats på go-kartan. 3. Det var det lite kantareller. Benen var ganska slitna så det vart inga backintervaller idag så att jag kör 15 kilometer lunk och stigar längs Risåsleden upp till Holberget och kika en vända och se. The next day. Söndag. Den stora långpannedagen. Jag ska ut och kriga lite på grusvägar och försöka få ihop en fin långpanna. Får vi se vad det blir. Klart och betalt för den här veckan. Tillbaka till studion. A little longer than a few minutes later. Välkommen tillbaka till studion. Kul att ni har hängt med så här länge och inte tröttnat. Eller om ni har spolat hit till slutet.
Den här veckan vart kanske lite mer dokumenterat än vad jag hade tänkt. För det kommer troligtvis inte bli lika mycket dokumenterat som det har blivit den här veckan. Varje vecka. Sen får vi se. Jag har tyckt att det har varit ganska kul också att dokumentera allting som jag har gjort. Förhoppningen är att jag ska kunna spela in varje vecka och släppa ett nytt avsnitt på söndagarna. Så länge det inte påverkar träningen negativt så ska jag fortsätta. Skulle det påverka träningen negativt så kommer jag inte spela in så mycket. Mycket är att jag vill lyssna till kroppen och kunna korta ner pass ifall det behövs. Inte pressa mig igenom bara för att jag ska visa upp och att jag ska vara så himla cool och hård, vilket jag inte är. Upplägget på hur jag ska göra allting är inte riktigt spikat. Normalt sett så när jag gör något sånt här så vill jag göra det så himla bra och kanske på en bättre nivå än vad som är rimligt. Och då är det lätt hänt att jag struntar i den när jag märker att det inte blir så bra. Och den spärren ska jag försöka släppa på och dela med mig av sånt som inte blir så värst bra också. Jag tänkte jag skulle skumma igenom den här veckan. Jag har redan visat upp alla pass så tänkte att jag skulle kunna gå igenom. 197,72 kilometer och 13 timmar och 48 minuter har det sprungits den här veckan. Jag drar tillbaks till måndag som var en dubbellunk. 24 kilometer totalt. Tisdagen så hade vi dubbeltröskel med morgon 6 gånger 2 kilometer. Middag 10 gånger 1 kilometer. Onsdag dubbellunk 10 plus 10 och torsdag morgontröskel 6 gånger 2 kilometer och 3 gånger 5 kilometer på eftermiddagen. Fredagen en enkellunk på knappt 12 kilometer. Lördag morgonlunk på 10, eftermiddagslunk på 15. Och idag ett långpass på 36 kilometer. Så jag hoppas det har varit kul och hängt på den här veckan och att ni ser fram emot kommande avsnitt. Fuck, nu skiter vi i det här.